Vi är ju inte sena med att adoptera idrottare med minsta anknytning till Finland, beroende på gren. Vem tror du är mera känd i Finland? Katja Nyberg eller Nico Rosberg? Behöver jag svara? Jag tror det är ganska uppenbart att det är Nico Rosberg. Det är lite synd. Han kan ju inte ens finska. Vi tog en liten repetitionskurs med Katja i finska. Men framförallt gamla minnen. Hur länge tror du att du kan utveckla dig som handbollsspelare i de finländska serierna ännu? Inte kanske så jättemånga år till. Att kanske någon gång när jag är 19-20 så skulle det vara kanske bra tid att flytta utomlands eller till Sverige. Har jag nog tänkt mig åtminstone först. Nej, så hemskt var det inte. Utan början på en av de tuffaste finländska proffskarriärerna. Klart du sätter i kroppen, du är ju tätt på en gräns hela tiden var det kanske vippar mellan att vara sunt och driva med idrott till lite över gränsen till att det är nästan hälsofarligt. Så det gäller att hitta den gränsen och någon gång såklart så får man skador och sånt och det är tråkigt. Men jag har inte ångrat en enaste dag på någonting eller på någon av mina val som jag har tagit. Men det kräver ju självdisciplin och jag tror i alla fall det är viktigt att du ska tycka om det här. Du ska tycka om att pressa dig och pressa kroppen till det yttersta och sånt. Men jag tycker inte synd på mig själv, det gör jag inte. Hur mycket tycker du att du själv har förändrats under årens lopp som människa och spelare? Alltså människa är nog... Alltså man utvecklas ju hela tiden och jag har blivit mindre temperamentsfull till exempel upp genom år. Eller kan i alla fall hantera det bättre nu, till exempel på handbollsbanan. Så fick jag ofta mina raseriutbrott på för exempel domarna eller eller inte medspelare men motståndare. Så det har jag i alla fall blivit bättre till att hantera, så det är jag egentligen ganska glad för. Ja, annars man har ju blivit vuxen här nu, eller relativt vuxen i alla fall, men jag vill ju säga att jag har nog den samma dåliga humorn jag alltid har haft och jag tror nog jag är ganska lik. Kanske lite mer förnuftig med åren, men alltså jag har blivit mer lagspelare med åren, det har jag. Bland annat efter skulderskadan så tog det ju ganska länge för jag började tro på att jag kan skjuta igen och att armen kändes klar för det, så då blev det ju mer kanske playmaker än skytter och det har ju hängt i kanske lite för länge egentligen. Ja, inte alltså att vara egoist när du är en idrottare, det är ju en fördel vill jag säga, jag påstår, i alla fall till en viss grad. Har du alltid varit säker på att du uppnår dina mål? Nej, inte. Alltså när jag var yngre så var jag ju helt säker på att jag skulle komma dit jag är idag, men som i löpet av vägen så har det varit några gropar. Men hittills har jag nu klarat att komma mig upp från dem och kommit starkare tillbaka egentligen. Vad anser Katja är det viktigaste hon uppnått utanför planen? Det är väl min hund Pontus som är Kan vi gå ut? Ja, mycket viktig för mig. Så det är i alla fall den bästa investeringen jag har gjort både på och utanför handbollsbanan. Vänta lite. Kom. Pontus är ju som ni ser världens finaste hund, golden retriever. Extremt envis. Om han bestämmer sig för att gå en väg och jag vill gå en annan väg så lägger han sig ner och nektar att stiga upp. Så då får vi bara följa hans råd eller hans väg. Du sa ju själv att du själv är envis.
Ja, jag kan vara det, men Så jag menar att är det därför ni passar så bra ihop? jag tror faktiskt han är ännu värre än mig. Det har varit ganska likt, eller det som man drömde om i alla fall när man var yngre. Alla mina skador hade jag inte sett in i den där kristallkulan, men annars så har det varit ganska så som jag hade hoppats på. I den närmaste framtiden är det ju igen att komma tillbaka på handbollsbanan. Hoppeligen komma oss till slutspelet både i Champions League och serien. Så det är väl det närmaste. Skulle du kunna tänka dig att vara någon annan än Katja? Jag har det fint som jag har det. Nej, egentligen inte. Jag kommer i alla fall inte på någon nu så här på strak arm, men det skulle kunna vara så. Jag tror jag får vara nöjd med mig själv. Man frågar sig osökt. Skulle Katja Nyberg kunnat bli vald till en av årets bästa idrottare om hon ännu haft finländskt pass?